Tjena vloggen. Torsdag idag och vi har haft ett litet möte här inne på kontoret. Bara glada miner. Nu håller vi på och rostar kaffe och servar en maskin. Så häng på, får ni se hur det går. Sådär då. Här håller vi på och kopplar trefas. Har vi jord, nolla och tre faser. Kopplar mot det här och in i den där, så har vi el i maskinen. Ett, två, ett, två. Ja, men tjena Marcus! Tjena Norman, bra! Hörru, nu är glassbilen här. Ska vi ha glass eller? Tja, glass är alltid nice. Ska vi gå och kolla vad de har? Ja, men låt mig bara... Där drar den. Ja, men den stannar där. Glass, glass, glass! Ska vi bara åka över och köpa på alla? Ja, just det. Vi måste hålla oss till en plan. Ja. Fokus! Annars blir det inget av den här. Nej. Här har vi inte tid att stå och uggla i mossen. I'm so high, I'm trapped in Spanish. Där. Jag kom till Stockholm City med vårjackan på. Lite väl optimistisk, men jag tycker att det får räcka med den här vinterjackan. Oh. Hörru, där är glassbilen, vi är nästan på krockan. Oj. Har vi fått gratis glass? Glassbilen. Det ser ut som att vi ska hajjacka den. Gör det. Där! Åh, kolla, folk ska köpa glass dessutom. Ja, jag vet. Kolla, vi sitter här och värsta vi... spanen ju. Nej, vi går och kollar vad de har för glass. Då gör vi det. Hur länge sedan var du och handlade på glassbilen? Alltså, inte så många år sedan. Tjena! Hej! Vad ska man ha nu för tiden då? Man ska ha. Jag som inte har varit här på 15 år och köpt glass. Ja, glassbåtar är ju en riktig klassiker. En trollerimix, det ska man ha om man är barn. Hopp. För att visa vilken som är trollerimixen då. Där har vi isglass. Volleybox då. Alltså, ska vi sitta och käka glass ikväll eller ska vi köpa babas istället? Du hade inte ens cash. Det är jag som bestämmer. Jag heter också Marcus. Marcus, du får fråga Marcus. Hade en fråga. Ja, om vi filmar. Ja, vi filmar en vad heter en vlogg. Kan jag hälsa till alla youtubare vad man ska köpa för glass då? Ja, det kan du säga. Vad har du köpt precis? Riktigt goda glass. Vad har du för glassar där då? Då tar man två lådor. Ja, precis. Två lådor glassbåtar. Och vad har du för någonting där då? Trollerimix! Trollerimix, där har vi det. Glassbåt och trollerimix. Fan, det är schysst. Då vet vi det. Ja. Den här grabben han fick ingen, för han har inga pengar. Ska vi bjuda på en glass så du får smaka? Åh, det tackar jag inte nej till. Om du inte har smakat en glassbåt så är det på tiden att ni gör det. Ja. Det kan det. Verkligen. Det är okej att mamma ger bort två glassar, eller en glass. Ni kan ta varsin glass, annars blir det inget bra. Annars blir det inget bra. Nej. Då tar vi väl en av, eller två olika då. Så. Då blev det en Maxi Mega Hit. Hallon kanske, eller? Nej, ljus choklad med mandel. Vad bra. Ha det gott. Tack för idag. Stort tack ska ni ha. Du hjälpte mig en gång när det var, eller din pappa när vi hade kört med bilen. Så det är what comes around goes around. Åh, kolla där. Glöm inte att kolla på YouTube nu ikväll, Marcus. Fishing ja. Fruit. Media. Jag tar taxi. Till ikväll. Hejdå. Oh. Ching, ching. What goes around comes around. Jaha, vad står det? Mega hit. Jag gissar på att det är... Maxi mega hit. Varför en rosa? Är det hallon då eller? Ja, men fan vad schysst. Det blir bra det här. Det är snäll ibland. Okej. Okay. Jag som aldrig har käkat en glass. Ta-da! Nu känner jag mig ungefär. Jajamensan. Big up Marcus. Tack för glassen. Oh, och inte Marcus på kameran. Inte den där mackan. Hopp, babas. Ganska säker på att jag har käkat den här. Vi är här ju.
Är det där gula kiosken Babbas där eller? Ja, där var Babbas. Uff, ser ju fett ut. Ja, mannen. Ja. Där. Vill ni käka där? Just do it. Jag går in här. Klassisk burgare, cheeseburgare, triple cheese, tung baba, kycklingburgare, fiskburgare, latinburgare, vego, vegan, middle east, bubblare. Middle east rulle like nice. Pita bröd, hummus, spetssallad. Filma lite, jag vloggar. Vad ska jag göra? Den är riktigt bra burger. Eller har ni öppnat fler? Nej. Det kommer fler snart. Så, en drink och ett kopp ni. Jag har med lägga en extra. Det är extra. Tack så fan. Drömläge. Tackar, tackar. Baba. Klassisk burgare, Babas cheeseburgare, Babas triple cheeseburgare, meal deal. Ska väl tala om för tittarna här att Marcus går väg till Nya Zeeland. Nepal. Vad sa du? Till Nepal. Till Nepal först, ja. Okej. Men så småningom Nya Zeeland. Alltså, kanske. Men du har sökt arbetsvisum. Jag har ett visum, så det är bara dit. Vi spinner till när vi käkar börjar istället. Kom! Hur nöjd är du? Alltså, Babas, det luktar. Det här är en klassik liksom. En klassik. Vi bara glider förbi Babas i Högdalen. Drömbörjare. Nu ska jag äta där. Roberto. Släng dig i väggen. Ja, men sju. Wow. Nu ska vi smaka den här Red Bull Cola. Det var skönt. Men allting annat man har ätit. Jag kör en standard cheeseburgare. Det är så här det cheeseburgare smakar. Visa ju händerna hur god den var. Vad sa du? Visa med händerna hur god den var. Intressant. Den är ju annorlunda. Men den är organisk. Yes. Mätta belåten. Du då? Hakuna matata. Hakuna matata. Aina persona morata. Tackar. Stort tack! Tackar. Riktigt bra. Krabba! Tackar, tackar! Trevlig kväll! Samma, hejdå! Tackar! Tjena!